blev nästan chockad. Jag hade nyligen sett honom i någon föreställning på tv. Mm. Och att han var sjuk och så, det hade jag för min del ingen aning om. Men det är en skådespelare man minns. Han har funnits med i säkert 40 år. Eller så, vad jag kan minnas långt tillbaka. I många föreställningar, både på tv och i på film. Vad är det? Och det var en skådespelare man minns. Han hade ett alldeles speciellt uttryck. Han kunde uttrycka i sitt ansikte och i med sina miner vad han kände. Och jag tror det var en person som kände mycket. Jag minns honom. Ja, alltså man tänker på sig själv och man tänker på vänner och släktingar och bekanta som är samma ålder, och att livet går så fort, och det är flera som har gått bort nu i vinter. Och förra året var det Mikael Nyqvist som gick bort, och Rickard Wolff, och ja, man får tankeställare hela tiden, att ta vara på tiden. Att han dog, det är sorgligt. Han är en stor personlighet. Man minns honom från många olika tillfällen. Det första man tänker är Rederiet. Där han var... Ja, han var där i många olika roller. Han växte ju med olika uppgifter där på Rederiet och så. Och han var ung och han var snygg. En stilig karl. Det bästa tror jag är att... För mig så känns det som att han var ärlig, både mot sig själv och mot andra. Sen kanske han kanske inte alltid gjorde de mest korrekta grejerna alltså, som människa. Men han kände som en sån människa som ändå stod för den han var och sina misstag någonstans. Och att han var genuin.